Vi är alla intresserade av andras ansikten eller kroppsdelar. Det som väcker attraktion eller nyfikenhet. Konsthistorien är full av vittnesbörd. I sociala medier gäller samma nyfikna intresse för andra, fast vi vet att det är idealbilder. Bland alla selfies dyker exempelvis fötter upp, på en strand eller kanske på en trottoar, med nya skor. Det som ofta är förbisedda eller osedda delar av våra kroppar. Alexander Kreutz målar dessa bortglömda, eller gömda, kroppsdelar som fötter eller händer. Händer gör saker. På Open Art 2017 agerar de i hjärtat av Örebro på historisk plats och öppnar en tanketråd om att byta blick. Allt viktigt händer inte i de zoner av våra kroppar som poleras i offentlighetens ljus. En fingerställning, kanske med en religiös och uråldrig gestik, kan öppna helt andra berättelser om livsvillkor både nu och med perspektiv bakåt i historien.